Christer Bostedt var en jazzmusiker från Bromma i Stockholm. Men han hade skaffat sig en liten gård i Flät några kilometer norr om Svabensverk. Tyvärr dog han en alltför tidig död, men lika plötslig som oväntad lungkollaps sommaren 1986. Christer var omtyckt, både som musiker och människa. Och på tvåårsdagen av hans bortgång arrangerade hans vänner den första festivalen till Christer Bostedts minne i den då nedläggningshotade bygdegården. Det skulle bli mer än en festival och den skulle bli större. Jag gratulerar verkligen arrangörerna till att ha lyckats få hela bygden på fötter. Alltså det är ju alldeles anmärkningsvärt. Man tänker efter hur avigt stället ligger. Och så här. Ibland tycker man när man reser hit att Christer kunde ha valt ett något mer lättillgängligt ställe att leva på här uppe i. Men när man kommer hit så blåser sådana tankar bort, för att det här är nog en av de vackraste omgivningar man kan tänka sig. Så att, ja, jag kan förstå att han sökte lite avkoppling här uppe. Som liten hade Christer varit sommarbarn på en gård nära Svabensverk. Ett stadsbarn som skulle få andas lite lantluft. De somrarna la grunden till hans kärlek till trakten och till livet på landet. Han köpte sig så småningom sin lilla gård i Flät och var i olika perioder bofast här uppe. Här kunde han koppla av från det slitsamma turnerandet. Christer var en mångsidig och hårt arbetande artist som inte bara spelade saxofon. Han var också skådespelare och regissör. Tillsammans med teatergruppen Oktober gjorde han på 70-talet pjäsen Sven Klangs kvintett, som också blev en stor långfilmssuccé med samma ensemble. Att vara musiker var ett jävla helvete. Stå och spela en jävla massa skit hela tiden. Ja, jag förstår. Jag spelar själv. Ja. 1, 2, 1, 2, 7, 12! Du hörde en gång när Lucky Thompson var i stan, va? Han berättade om sin gamla mormor från Alabama. Den gången hon hade en idé om musiken, va? Hon sa att inom varje människa så finns det en slocknad stjärna. Men man kan tända den igen om man träffar den med ren, okonstlad musik. Blues till exempel, eller sån musik som Charlie Parker spelar. Kallar det att tända livsglädje eller kraft att leva vidare eller vad du vill. Men alltså om inte bluesen hade funnits, va? Då hade de svarta gått under för länge sedan. Ja, så menar jag. Så menade Christer Bostedt.
Christer spelade altsax i CBQ. Christer Bostedt kvintett. Bandet finns kvar. Initialerna är de samma, men betyder numera Contemporary Bebop Quartet. Och Christer är ersatt av tenorsaxofonisten Stefan Isaksson. Lugnare i Svavens verk. Alice.